Nu ska vi bli lite nostalgiska. Ja. Vi har ju en lista, topp 50 på minnesvärda slutspelsögonblick. Och vi ska nu ta ytterligare ett sånt. Det var under uppvärmningen som Luleås Jonathan Granström flippade iväg en puck i magen på Frölundas Joey Crabb. Och då var fäktningen igång redan innan matchen ens startat. Det här är inte ofta vi ser. Det var uppretat och det verkar vara väldigt laddat inför matchen. Extremt laddat, kanske överladdat. Ja, jag tror att Luleå är i behov av att komma in i den här matchserien rejält här nu. Det blev slagsmål direkt på uppvärmningen här. Vad är det som står på egentligen? Ingen aning, jag såg inte vad som hände så. Men ja, det är väl två heta lag. Heta Silvergård och company var där. Vad såg du, Niklas? Jag ser vad Jocke Fager var. Vilken skådis han är. Helt otroligt. Vadå, blir det slagsmål? Jag har ingen aning. Det kan bli så alltså. Jag bara känner igen mig själv då. Bra, nu har vi dem igång. Nu känns vi på G. Ja, men det var slutspelskänslor då. Ni båda två var på plats. Hur ser minnesbilderna ut? Vad var det som hände? Jag såg inte. Jag såg ingenting. Ingen såg, inget hände. Jag försöker minnas tillbaka. Det var en stökig serie, det kommer jag ihåg. Bevisligen innan matchen också, under matchen. Så att, det var slutspel. Det var inte verkligen många stökiga lirar. Ni hade Lauritsen och ett antal godbitar hos er. Och de hade Melart, Sylvegård, Granström. Ja. Det var ju många stökiga lirar alltså. Det var ju bra ju. Ja, men det var roliga matcher, det kommer jag ihåg. Mycket kamp och mycket på gränsen, som bra. Det ska vara. Mm. Därför tar vi upp det här som ett minne också. Exakt. Det är det vi gillar någonstans, att det är så där också. Det är tävling på isen. Ja,